Två vektorer ritas som pilar i ett koordinatsystem. Vad måste gälla för vektorerna om deras summa är 0? Ja, jag kan skriva så här. Svar. Vektorerna måste vara lika långa men riktade åt rakt motsatt håll. Sådär. Och ett annat sätt att skriva det här, det är att vektorerna måste vara motsatta vektorer. Alltså om det ena är en vektor v så måste det andra vara vektorn minus v. Sådär.